Borgobladet. Borgobladet. Tidningen. Tidningen. Nej, men det är helt okej. De var ju här igår från Borgobladet. De är ju flitiga. Aha, men vi är inte från Borgobladet vi. Nej, men vad gör ni här då? Vad håller du på med? Läser du Borgobladet? Nej. Och Jag är från Helsingfors men jag har en sommarstuga här så jag vill bara checka de här lokala nyheterna och så vidare. varför det? För att det är bra Borgos tidning. Och varför tycker du att det är bra Borgotidning? Det står åt om Borgo. Du brukar ha så här Borgobladskvällar med flickorna och Ja. tillsammans med pyjamaparty och pillowfight. Japp. Jag läser Borgobladet nu för att jag läser Helsingin Sanomat för att få veta vad som händer i världen, men Borgobladet läser jag för att jag vill veta vad som händer i Borgo. Men om man bara läser Borgobladet så kanske man skulle vilja veta liksom vad som händer utanför också. Hej och hå. Läser du Borgobladet? Nej, Varför det då? för att jag är studerande och har inte råd. Hej på dig. Varför läser du inte Borgobladet? Läser ni Borgobladet? En på ruotsi. Mitä sanoit? Läser du Borgobladet? Minä en osaa ruotsin kieltä ollenkaan. Ei. Mä en osaa ruotsia. Kyllä osaa yhtään sanoa, kun en ole lukenut sitä koskaan. No kun on ihan puhtaasti suomenkielistä, jää vähän siihen. Okej. No men, tack för det här. Borgobladet skulle kunna komma ut så att det skulle, vet du, den här pressläggningen är så tidig, så det är ju ett problem att det är liksom sånt som händer senare på kvällen så det hinner inte komma till följande. Det är ju ett problem och sen så förstås skulle det ju att det kan det bli bättre och vara lite tjockare och bevaka flera evenemang. Där får man ju de lokala nyheterna, om inte först så ändå senare. No, lite tjockare skulle det ju kunna vara också på tisdagarna. När det är intressanta artiklar. No joo, om ungdomen, kanske mer åt ungdomarna. Åt ungdomarna? Okej. Läsa mera. Läser ni Borgobladet? Nej, inte så mycket. Så inte skulle ni ha något så här vad ni skulle kunna tänka sig att skulle förbättra Borgobladet, kanske något motionstips eller Då skulle kunna ha lite mer sport. lite mer sport? Ja. Ja, tycker du det är för lite sport eller? Ja. Det är nära. Det är sånt som händer här i närregionen. Varför läser jag Borgobladet? Det är väl min nyfikenhet. Nyfikenhet om att få veta allt som händer här. Ja. Jag kommer nu inte på något så här i röda rappen, men inte vet jag. Nej. Nej, så tidningen är perfekt och den passar till alla. Har du läst Borgobladet? Ja, just, ja. Ja, det är en häftig tidning. Ja. Det ser ut som en välutrustad man så. Den fina plastbilen här och Borgobladets läsare. Local newspaper, Borgobladet. Yes, I'm familiar with it, but I'm familiar with it, but I don't understand because I have Somalainen, Ruotsalainen mies. Bahlan Jaridad. لو كردستان واتم بورفو جريدة أخوان مو. Borgobladet Jahilad. Jarid. We're just wondering if you read the local newspaper. Borgobladet. Kalle. With one L. Kalle. Yes. Kalle with one L. No, I've always read local newspapers, even when I lived in North Vancouver. It's just You're from Vancouver? Big city boy. sort of. Yeah, is Borgobladet better than Vancouver news? Well, not really for myself, because firstly, I can understand everything that I read in North Van, and it's a little bit more difficult. That is awfully close for the microphone, isn't it? It's good.
Every community needs a local newspaper to tell you what is going on around your own town. Yeah. And it's good to know. Yeah. Yeah. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you, Kalle. We'll see you soon. Nu ska alla hem och läsa Borgobladet. Det är så skönt att få information. Vad skulle du rekommendera som skulle vara bra med Borgobladet? Till Borgobladet? Ja. Det där chicken bacon. Läser du Borgobladet? Silence is golden. Vad tycker du annars så här om Borgobladet? Är det tillräckligt tjockt och har det tillräckligt med text och olika sidor? Johan Ludvig, du har stått här i årdecennier. Vad tycker du om Borgobladet? Ja, jag tycker nog att Borgobladet är en mycket viktig sak till det här Borgå kommunen och till hela samhället när det håller oss nära och ja, varför inte det är nog mycket fin idé det här Borgobladet.